utmärka sig tidigt med att vara väldigt aktiv. Hoppa och dansa och var väldigt upptatt av att beväga sig på fjöl. Efter vi vart vuxen så har jag sagt många gånger att hon gör ting för att hon vill leka sig och ha det artigt. Det har väl egentligen alltid varit hennes hovedgrej med att köra snowboard. Jag har länge varit inspirerad av Kjersti och den fantastiska personligheten hon har och vad det människa hon är, rätt och slett. Kjersti är such a great snowboarder and she's so in shape that we'll do another Olympics, no problem.